Jag ska få sällskap av tre vänner här på scen, ni kan komma fram. Varsågoda. Och då är det Gerhard Holmgren som är organisationschef på RIO, okay. Rörelsefolkhögskolornas intresseorganisation. Det är Thomas Nilsson som är rektor på Gotlands folkhögskola och ordförande för OFI, eller OFI offentliga ägda folkhögskolornas intresseorganisation. Och så är det David Samuelsson som är generalsekreterare på studieförbunden. Och de här har ju då en, eh, fått uttryckligt uppmaningen att, eh, att våga spetsa till det och de har svarat att det är inga problem, <laughs> så, så att det känns bra. Och, och Statssekreteraren här sitter nervöst och försöker hålla i pengarna här i väntan på vad det ska bli av detta. Eh, och de kommer få chansen att inleda med två, tre minuter att reflektera för rubriken är just denna, och reflektera över det som är, det som har hörts till och det som också har kommit fram under, under de här gruppdiskussionerna. Men vi tänkte ändå att vi skulle börja med att öppna upp för några korta inspel från golvet när det gäller just det här med hinder. För att någonstans ge, ändå bjuda en lucka för att putta fram till den här diskussionen. Så jag skulle vilja ha då, och korta, nu pratar vi max 45 sekunder. Jag ser en hand där nere om vi kan få en mikrofon ner dit. Varsågod och säg gärna vad ni heter. Ja, hej. Vidar Aronsson heter jag och är förbundsordförande för NBV. Och en reflektion som jag tar med mig här från förmiddagen är ju att statsrådet pratade mycket om, vågade använda ordet utmaningar och sa att vi verkligen står inför ett antal utmaningar. Och någon annan nämnde att det också är möjligheter och då kräver det ju satsningar. Men vad det kanske inte behöver är treåriga projektstöd. Så liksom någon sån reflektion som vi pratade om också här runt bordet är att vi, vi blir bättre och bättre att navigera i de här tillfälliga lösningarna. Hitta speciallösningar, specialfinansieringar och navigera i europeisk och nationell administration för att finansiera de här satsningarna. Och de här människorna som idag kanske inte är etablerade, inte har den där makten, inte känner delaktigheten i samhället, de behöver inte en treårig, treårigt utvecklingsprojekt, utan de behöver något mycket mer långsiktigt än så. Så det är väl ett, ett sånt hinder som borde, borde försvinna, som, som jag tar med mig från förmiddagen. Tack! ett kort också. Här har vi en nästa. Ja, Anki Gullback, rektor på Leksands folkhögskola. Och det blev egentligen en liten efterdiskussion, men om vi ska bli fler som går, kan välja gymnasium på folkhögskola. Man kan, om den studerande inte får studiemedel förrän hösten fyller 20, så blir det fortfarande ett glapp mot att gå till högskolorna direkt från gymnasiet. Då får man högre studiemedel mot om du ska till en folkhögskola. Mm. Så Där är det en stor skillnad om man ska se att vi blir likvärdiga. Mm. Tack för det. Och då har vi en här nere. Annelie Dahlqvist, Bona folkskolan. Ett stort hinder är någonting som vi inte kan fixa här idag. men som jag tycker regeringen kan ta med sig, är att de här människorna som har kommit hit... Eh, ja, det känns jättetråkigt att säga att de. Alltså människor som kommer hit de slussas i de här olika systemen. Så just när man har fått igång en verksamhet och man ser de första stegen så kommer det något annat beslut över, som vi inte rör över. Och Då flyttas människorna till andra sidan av Sverige eller... Till, till någon annan. Och det, det är ett jättestort hinder. Det, det orsakar också väldigt mycket sorg och, och uppgivenhet bland de som jobbar med de här grupperna. Mm. Tack. Och sen har vi där. Hej, Magnus Wetterberg, rektor på Stadsmissionens folkhögskola. Det hinder jag skulle vilja ta upp det är myndigheters tilltro till folkhögskolan utifrån det är praktiken när vi har etableringskurs och så frågar vi handläggarna hur kan vi hjälpa till? Kan ni skicka deltagare till etableringskursen? Vi har så många på ingång, de är alldeles nyanlända och fått uppehållstillstånd. Vi har inte hunnit träffa dem och intervjua dem så vi vet inte var de ska placeras. Och då är etableringskursen sex månader som inkluderar undervisning och kartläggning. Och så tilltron till att folkhögskolorna skulle kunna göra den första delen finns inte och då skapar det ett hinder för att ha bra verksamhet. Tack samtliga för korta och konkreta inspel. Nu så ska vi då gå vidare till vår panel här som då har liksom syftet att spetsa till det inför, inför att statssekreteraren sen får knyta ihop säcken. Du, om vi börjar hos Gerhard. När vi talades vid inför det här så beskrev du hur på ett väldigt fint sätt tyckte jag, hur liksom folkhögskolornas pedagogik verkligen har kommit till sin rätt i, Just de här utmaningarna som, som, som folkhögskolan fått ta sig an de senaste åren. Vill du berätta lite mer om det? Ja, det har ju redan nämnts på förmiddagen här också att folkbildningen är ju väldigt duktiga på att hantera de utmaningar som vi ställs inför. Vi är snabbfotade och vi har en pedagogik som möter deltagaren, individen och jag tror att folkhögskolans sätt att arbeta är unikt, att Vi jobbar både med behörighetsgivning, utbildning och bildning. Möjligheten för människor att växa, att utvecklas, att hitta sig själva. Och där är vi rätt så unika i Utbildningssverige på det sättet. Men folkhögskolan och folkbildningen har genom alla år spelat en roll av att vara det här intressanta alternativet. Om vi tittar på folkhögskolans historia, men 1800-talet, då var det böndernas söner i stor utsträckning som gick på folkhögskola. 1900-talets början, arbetare och folkrörelserna börjar alltmer så att säga, kliva in i folkhögskolan. Men om vi nu ser på 2000-talet så tror jag att vi har en ny roll att faktiskt vara en viktig aktör för nya svenskar. Att det är det som präglar 2000-talet. väldigt mycket. Vi har blivit en integrationsfaktor att räkna med. Och det här tror jag är någonting som, som man måste ta på, på, på allvar och ge beaktande. beaktande. Om vi då ser, så, så, så är ju ändå den pedagogik som folkhögskolan jobbar med oftast en framgångsrik pedagogik i mötet med nya svenskar också. Jag tog fasta lite på om jag bara fortsätter ändå mm. på, på ministern Anna Ekströms ingång här och det var mycket intressant att lyssna på både henne och på Maria Granen. Jag tycker det tydliggjorde väldigt mycket av den situation vi är i. Och jag tog fasta på detta med hög och kärleksfull förväntan. Och jag tror att vi behöver en hög och kärleksfull förväntan på varandra. Både regeringen på sig folkbildningen, men vi från folkbildningen har också en hög och kärleksfull förväntan på regeringen. Och det handlar om att vi. Det handlar om att vi gemensamt måste ta värn för demokratin och utveckla demokratin utifrån den samhällssituation vi är i världen och i Sverige idag. Så det är en gemensam utmaning som heter duga och där är folkbildningen en resurs och de hinder vi kan identifiera måste få sin hantering. Och jag ser nästan framför mig nu när jag talar för folkhögskolorna att jag skulle se framför mig en översyn av utbildning ett sånt tar utgångspunkt i utbildningsformen folkhögskola. Och hur ser verkligheten ut för oss idag i relation till flera olika aktörer som vi har att samverka med för att kunna klara av att genomföra det som den politiska viljan hoppas att vi ska göra och förväntar sig att vi ska göra. Och man skulle kunna koka ner det här till. Arbetsförmedlingen kommer igen flera gånger och jag ska inte trötta på det. Men det unika med folkhögskolans pedagogik det är att deltagaren står i centrum och deltagaren får välja. Deltagaren får utvecklas. Och då är frågan vem är beställare av SMF kursen? Etableringskursen är Arbetsförmedlingen eller deltagaren. Just det. Mycket god poäng. Och detta med den, det kändes ju som att ministern också var inne på att se över uppdraget som folkhögskolorna har. så Det kanske finns nåt att, att bygga på där. Thomas, du talade istället när vi hördes om detta med den särpräglade kultur som råder på på folkhögskolorna och, och vilken betydelse den kan tänkas ha och koppling till det. Om man då ska göra mer så att säga, så är det en nyckel. Vill du beskriva hur du tänker? Mm. Det har ju beskrivits på ett fantastiskt sätt under förmiddagen. Både det studieförbunden och folkhögskolorna har gjort under den gångna tiden. Alltså ansvarstagande samhällsaktörer som kan göra skillnad när det behövs snabba, breda insatser för demokrati och eh, etablering. Nu hör vi att ministern säger att det skulle behövas ännu mer. Eh, det jag försökte säga till dig igår, det är det att det som har gjort att det är möjligt det är att folkbildningen lever i en specifik kultur. Och det har delvis beskrivits redan. Eh, Studieförbunden har gjort en otrolig insats, där både hjärta och hjärna har varit sammankopplade med en fantastisk organisation och på det sättet kunnat möta samhället. Ungefär samma funktioner har varit verksamma i folkhögskolan som ju då är systematiserad i lite annan grad. När, när vi då får alla de här utmaningarna, det var det jag menade med när vi har en kultur med folkhögskolan, med pedagogik, social pedagogik, en särskild form av styrning, särskilda formalia med behörigheter och man kan läsa vidare, gå vidare till högskola och så vidare. Då är det viktigt att man värnar den, både formen, systematiken och kulturen. Och om vi då räknar upp SMF, SFI, etablering, svenska från dag ett, matchning, yrkesutbildningar, så blir det så att säga belastningar som kommer in och ska härbärgeras i den gängse folkhögskoleverksamheten. Skulle alla dessa kortsiktiga, eh, från andra håll finansierade och utifrån andra regelverk reglerade verksamheter ta över då upphörde folkhögskolan och folkhögskolans kultur. Om vi skulle om vi så att säga ska effektivisera folkhögskolan och dess förutsättningar att möta samhällsproblematik så kan vi inte ha fyra olika regelverk. Vi kan inte ha pengar från fem olika myndigheter där vare sig organisatoriskt eller man ser på en arbetsvecka eller arbetstid på samma sätt. Det blir så. Att folkhögskolan problematiserar direkt, är det okej? Okay? Absolut. Det blir så att alla de här systemen hamnar i en sorts kollision med varandra mm. och därför har många folkhögskolor just nu ganska tungt att klara sin uppgift. Mm. Och då tycker jag att varför ska man gå den där omvägen? Jag behöver inte nämna någon specifik myndighet. Varför ska man gå den där omvägen? Har man den tillit som ministern talade om i förmiddags? Har man den tilltron till utbildningsformen? Till Folkbildningsrådet och det system som är inlemmat som en del av den svenska utbildningsfloran? Varför ska man då pytsa från alla möjliga håll och utmana det som är framgångsfaktorn nämligen folkhögskolans inkluderande kultur och stora frihet? Så att, eh, vi gör gärna mycket. Vi gör det bra dessutom. Men det är inte möjligt att med nuvarande systemkollisioner mm. utöka ytterligare. Skicka pengarna till Folkbildningsrådet. Ja, du hade onekligen auditoriet med dig där, Thomas. <laughs> <laughs> David, du beskrev någonting som jag ska erkänna att jag faktiskt inte hade tänkt på i just den skärningen av problemet, så att säga. Men du beskrev, när vi talades vid, alltså, hur många av de människor som då befinner sig i flyktingmottagande, att det är när de kommer till studieförbunden som de för första gången får träffa människor som inte är där för att de har betalt för det. Ja, ja. Där, jag minns när jag hörde det första gången. Det var en, det var en asylsökande som var med mm. på ett arrangemang och som berättade att, att just de studieförbundsmänniskor som den personen mm. mötte var första som inte var myndighetspersoner, som inte mm. hade betalt för att vara där. Jag tror att det där var en så viktig sak och också hänga på det som kollegorna från mm. folkhögskolorna... Alltså, det här folkliga som vi kan stå för, faktiskt ett brett folkligt stöd och att vi är folkbildning, att vi är någonting annat än myndigheter. och Ska vi komma till vår rätt och kunna göra våra bästa insatser så måste folkbildning få lov att vara folkbildning. Alltså, det är ett jättestort misstag om man försöker lägga på uppdrag som ni beskriver här med massa olika styrningar. Och då vill man, de tror att de vill ha folkbildning fast sen så förstör de Men det när de lägger på alla de där rastren Men jag skulle säga så här att, att det är precis det vi kan stå för. Vi, alltså, människor är mer än myndigheter. Mm. Eh, vi såg, när, när det gäller asylverksamheten, vi har hört nu på förmiddagen om vad det betydde och, och vilka insatser som, som vi har gjort där. Och det som ju faktiskt har hänt, som man måste våga säga, det är ju att myndigheterna abdikerade från sin uppgift. Och det är ju Migrationsverket hade ju tre uppgifter. De hade tak över huvudet och organiserade hur folk skulle ha det. De ska hantera deras asylansökningar, men de skulle också ha en meningsfull väntetid och det uppdraget uppfyllde de inte. och det, det var oerhört. Vi såg ett mänskligt behov där och vi klev in och vi pressade på för att få vara med och vi har ju gått in och vi har hört nu, både, vi har sett det både i siffror med 90 000 personer och 266 kommuner och så där vi finns över hela Sverige. Vi har också sett det i form av, av körer och, och, och Kulturkompis och hur där faktiskt folkbildningen, då är ju folkbildning folkbildning när det inte bara är att vi ska göra någon sorts Komvux eh, light eller SFI verksamhet utan vi får göra det på ett folkbildningsmässigt sätt. Där, kunde ju vi, vi visade ju att när samhället ställdes inför en sån utmaning så kunde folkbildningen, och folkrörelsen och organisationerna kliva fram och göra det som myndigheterna inte klarar. Mm. Och det, vi är ju helt övertygade nu, när vi, när vi ser alla de människorna som vi har mött att de tar ju nästa steg in i svenska samhället och kliver ifrån att vara asylsökande och får, de får ett papper där det står uppehållstillstånd på. Då är det ju så att då upphör vår verksamhet. Då upphör den här särskilda verksamheten. Och det säger vi att nej, vi vill, vi vill vara med i nästa steg och nästa och nästa. Vi vill kunna fortsätta att jobba med människor. Vi vill, vi vill vara med mycket mer aktivt i etableringen för vi säger att titta på hur etableringssystemet är organiserat. Det är myndigheter som samarbetar med myndigheter som samarbetar med myndigheter som samarbetar med myndigheter och på olika nivåer och det där Ja, det är väl bra att de ska göra sina insatser. Men det behövs mer. Vi säger att det kan bli så mycket bättre om man, om man tar med folkbildningen och våra organisationer. Att vi på olika sätt kan komma in och bli en tydlig partner i etableringen. Och, och det är så att Vi sitter här och är då 150 folkhögskolor och 10 studieförbund men det är också så att vi organiserar ju hela föreningssverige. och jobbar ju genom oss. Så vi har ju närvaro och man måste ju se att det handlar inte bara om att erbjuda en person en viss utbildning eller insats. Det handlar också om att ge dem nätverk och band in i det svenska samhället. Och Det kan vi stå för. Men myndigheterna kommer inte... Du kan inte gå till en handläggare på Arbetsförmedlingen och säga Hej, kan kan få ett nätverk in i det svenska samhället. Det kommer de inte att leverera. Men det kan vi faktiskt göra. Så. Det där tror jag är en jätteviktig poäng. Sen är En annan poäng som måste göras det är att det pratas om projektifiering och så. Och jag förstår att det är en enorm samhällsutmaning. Det kommer många människor och så. Och det blir många snabba beslut. Det är väldigt lätt att förstå att, att allting inte kan vara jättegenomtänkt och planerat. Men nu har vi liksom kommit ett och ett halvt år in. Vi måste börja på lugna ner det. Men det som händer just nu då för studieförbundens del är ju att först hör vi alla liksom takttalen. hur viktigt det är och vi når så jätte, jätte många personer. och så. Men det som händer i år är minus 100 miljoner kronor för asylverksamheten. Minus 43 procent i vad studieförbunden får. Så att Det som pågår just nu på studieförbunden är liksom, hur ska vi kunna skära ner den här verksamheten tillräckligt mycket? Mm. Det är liksom det som är den konkreta verkligheten. Hur ska vi just nu skära ner tillräckligt snabbt på asylverksamheten? Och det är ju bara helt fel. Det är helt fel. Så Vi säger att vi vill vara med i etableringen. Vi säger att vi kan ordna verksamheter för asylsökande etablering 100 000 personer om året. Och det behöver uthållig finansiering genom folkbildningsråd. Inga så här liksom, projekt och inte genom några myndigheter som ställer upp konstiga villkor. Tack. Gärar, ja, du ska få komma in. Alltså, det är ju bra att vi får fler och fler skarpa dialoger med Regeringskansliet och väldigt glädjande att vi har det här mötet. Jag tror att det finns en potential att stimulera samverkan mellan studieförbund och folkhögskolor i fler projekt eller fler satsningar. Och det är en outnyttjad så säga, potential än så länge. Men Svenska från dag ett har ju blivit ett exempel som är framgångsrikt. Vi kan titta på fler områden och vi har diskuterat lite oss emellan att när det gäller studiemotiverande kurserna. Tänk om Folkbildningsrådet hade pengarna direkt till folkhögskolor och studieförbund. Studieförbunden skulle kunna vara den så att säga, operativa länken som börjar rekrytera till första insats i samspel med många unga utanför som sedan länkar vidare till folkhögskolans SMF-kurser liknande som i sin tur länkar vidare till allmän kurs och behörighet och vägen in till etablering. Det är liksom ena konstruktiva förslaget. Men sen förmiddagen hade jättemycket intressant med sig och jag var väldigt glad över Maria Graners presentation. För att tydliggöra det skarpa läge som folkbildningen befinner sig i. Och det går inte att komma ifrån när vi diskuterar alla de här samhällsuppdragen som SMF, etablering, svenska fråndagenhet och så vidare att det som är vår kärnverksamhet på folkhögskolan, allmän kurs och särskild kurs, går back. Och det är tack vare att vi är duktiga på de områdena som vi blir attraktiva för andra uppdrag. Och vi måste nog med allvar säga att vi är i en mycket vansklig situation. För om inte kärnverksamhetens stöd ökar så är det uppenbar risk att folkhögskolor kommer att gå en kul inom en snar framtid. Thomas, vad säger du om den bilden? Eh, nu hörde inte jag om du ställde en fråga. Eller? Nej, det var, var den bilden som förmedlas här av Gerhard, du, du ja, Men Jag delar den, jag delar den fullständigt. Eh, jag tror att det är ett utvecklingsområde, det här med samverkan mellan studieförbund och folkhögskolor. Mm. Eh, det kan vara det på många områden även då på svenska från dag ett och säkert också inom etablering och så vidare. Vi har lite olika roller. Och det som är studieförbundens styrka, det är närheten och mångfalden och bredden och så vidare. Det som är folkhögskolornas styrka, det är att vi kan hjälpa människorna in i systemen för att komma vidare och få en del till exempel högre utbildning. Och I en, en välfungerande fungerande samverkan så skulle det här kunna få goda effekter på samhället. Både för unga i utanförskap, andra marginaliserade grupper och, och nyanlända. Och jag tror att vi har lärt oss lite samarbete även om det också har varit lite gruff emellan mm. eh, under de senaste ett och ett halvt åren. Men, mm. under det senaste året har man infört ett system där man skulle så att säga, lyfta lärarna. Och så har man infört förstelärare, bästelärare. Jag vet inte om det finns fler kategorier, jag nämner inga. Mm. Eh, och sen finns det stora breda grupper i lärarkollegiet som inte alls får del av det här. I denna utsatta situation som folkhögskolan har, det vill säga vi har ökat vår insats i samhället. Vi rekryterar i all, överallt, i alla hörn och kanter för att få tag i folk som kan göra de här insatserna. Så har vi inte resurs för att betala och rekrytera lärare. Och om ett år, när det här är väl utbyggt, om ingenting har hänt, så kommer vi ha ändå svårare att rekrytera. För det handlar inte om 1000 kronor, 1500 kronor i skillnad. Det är en kolossal skillnad. Och jag kan säga det som företrädare från offentlig folkhögskola som vet exakt vad man har på gymnasiet eller grundskolan. Det är precis samma kategorier som konkurrerar om de olika uppgifterna. Detta är ett allvarligt hinder för att utveckla folkhögskolans möjligheter att vara en kraftfull aktör både mot nyanlända och andra grupper. Och det är bråttom. David, nu talar vi här om det här med samverkan mellan ja. folkhögskolestyrelsen. Om man skulle konkretisera det, vad, vad skulle man då kunna göra? Det finns några exempel hur det har fungerat tidigare. Jo, det jag, det jag ser, och, och här jag tror att det finns väldigt stora överlapp. Vi pratar egentligen om olika grupper, de som inte har gått klart gymnasieskolan, vi pratar etablering och nyanlända. Men i själva verket så, är, så tror jag att det finns många som finns i, i båda de här grupperna. Och jag tror att det här vore utmärkta exempel på samarbete, Jag tror precis som kollegorna här att det vore jättebra om vi kan hitta vägar tillbaka. Därför att, alla vet ju att de, om det är en tredjedel som inte har gått en gymnasieexamen, förr eller senare så är det klart att de ska fullfölja och ha sin så Vi vet vilka stora problem de kommer att stå inför. Men vi tror ju inte att det bara är att förskriva mer av det som redan en gång inte har lyckats. Det gäller ju att hitta någonting annat. Så att bara så att säga, ha någon obligatorisk skola eller den typen av saker, det tror inte vi på. Och Vi tror att vi skulle kunna ha en roll. Ja, men vi i studieförbunden kommer ju aldrig att kunna ge någon en gymnasieexamen. Det är liksom inte vår men vi kommer ju kunna möta en del av dem som har den kanske allra längsta vägen till skolan som mår dåligt och vi vet att det är ganska tyvärr många ungdomar som mår dåligt, som har svag självkänsla, som inte kommer upp och inte kommer liksom iväg. Att börja bygga de första stegen så att, så att säga, få dem sen att kunna slussa vidare exempelvis till sådana verksamheter som folkhögskolan har. Det tror vi skulle vara en jättebra väg och att det kan vara rätt stora likheter mellan det här. och Jag, jag, jag tycker det skulle vara spännande om vi kunde rigga upp sådana där vi delvis kan stå för det här uppsökande och, och första liksom stegen för att komma igång. Så. Och det där, ja, jag skulle gärna vilja se mer av det. Mm. Men det. Det här du beskriver med det här ansvaret i etableringen, då, fortsätter det där, vad, vad är det för hinder som står i vägen för att studieförbundet löser det inom de, det ordinarie statsbidraget? Så att säga, och ja. den ordinarie verksamheten man har? den verksamheten Jo, men, nej, det är ingen, faktiskt ingenting som hindrar. Vi får lov att jobba med etablering. Och Det är klart att, att det kommer studieförbunden att göra förstås som en del av den ordinarie verksamheten. Men vi ser att vi har en jättestor samhällsutmaning. Det är väldigt många människor som kommer hit nu. Och Det är ju inte realistiskt om man vill att det ska ske stora insatser så kan man inte bara säga att då, då kan ni ju prioritera om. Ja, men ska vi gå ut till ett studieförbund i ett län och så ska det studieförbundet då lägga ner en stor del av sin ordinarie verksamhet och prioritera om? Det är ju inte säkert att det kommer att hända, om vi uttrycker oss försiktigt. så. så att, om, om, om ingenting särskilt görs så, så, så kommer det att ske vissa verksamheter. För det finns ett enormt engagemang där ute. så jag är övertygad om att det kommer att ske en massa verksamheter. Men inte alls i den... Alltså, ska vi få den här, den här omfattningen vi har fått på asylverksamheten, den, vi måste ju se klart, den har vi ju bara fått därför att vi har fått stora statliga resurser. Vi driver massor med ideell verksamhet, alltså huvuddelen av det är individuellt, men det kostar ju ändå pengar att driva organisationer. Det går liksom inte att ha Facebookgrupper som kör över hela landet. Det går liksom inte. Ja. Sista korta medskick nu, för alldeles strax är tiden i rampljuset över och det är dags för statssekreteraren att kliva fram. Har ni något från folkhögskolorna att lägga till? Nej, men, återigen, det blir lätt att vi landar och ska landa i det som är hinder, problem och hur vi ska hitta lösningar. Men jag återvänder till det jag började med. Vi behöver en hög och kärleksfull förväntan mellan varandra för att stärka demokratin och utveckla den. Det är grunden för allt vad vi jobbar med. Thomas. Jag kan bara stryka under det jag säger och att vi borde sitta ner Eh, i, i, och, och gå på djupet med de här frågorna tillsammans med departementet. Och så. Därför Vi kan göra väldigt, väldigt mycket, men det finns en hel del krux innan vi når dit, och vi kan peka på dem. Mm. Vi ska tacka panelen med en applåd.